Hej och välkommen tillbaka till en del 3 av Modded Minecraft-serien. Idag tänkte jag skapa en nederportal. Och nu är ni sådär, men det här är bara tredje episoden och du är redan i nederportal. Jag är bra på spel. Så vi ska hämta lite gravel härifrån. Tackar, du är perfekt. Det kan vi ta också ta upp. Så vi kan skapa till oss en nederportal någonstans vart den inte är i vägen, fast ungefär uppe här. Så nu frågar ni att om ni vill ha en nederportal snabbt, så ni hugger 2 block, sätter 3 block upp. 3 block upp och så sätter ni någonting som ni kan så kallat blockera den. Och sätta 2 blocks här. Så det där är nederportal som den accepterar, för att det är den simplaste nederportalen som finns. Och ni kan laga dem till vilka storlekar och så vidare bortåt, för att det här är 1.10. Men jag lagar den där för att den är normal och den är perfekt. Vårt järn håller på att koka här och ni kan höra en ambulans i bakgrunden. Tack så jättemycket. Okej. Jag kommer kanske att krascha, eller vad som helst som händer, så jag är det där avkapa videon om jag kraschar. Nederportal. Perfekt. Vi går in och kollar hur det ser ut hit. Vi är tillbaka. Så. Det här är Nether, som ser ut så här ungefär på mitt texture-pack. Som ni ser, så vi har Nether Core och det här, och det betyder att det där, vi behöver glowstone. Och inne i Nether, när vi har Grimsmore of Gaia installerat, så det är ett helvete shit. Det är svårt, det finns kon, det finns allt möjligt shit, det finns sådana firebats som flyger och spränger upp dig själv och tar dig i luften och kastar ner dig i lavan. Det finns allt möjligt. Men, glowstone kan vi ta. Jag tror att vi kommer att behöva glowstone. Ni kan se en vattenfall av lava där. Så jag skulle rekommendera att ni som har det här, så man ska... Det är en nitrocreeper. En nitrocreeper är så som sprängs automatiskt här direkt. Kolla. Ingen delay, de bara PAM! Sprängs upp. Får jag ta det här utan att bli sura? Tackar. Det är just det här när man är i närheten av sådana här monster, så kan man inte plocka upp någonting och jag skulle behöva souls. Det var bara en gas. De är inte nu så jättefarliga, men de är sådana stora gråtande kuber som flyger omkring. Jag kan försöka titta om jag hittar det. Gas, var är du? Där är en imp. De är neutrala. Så man kan döda dem om man vill. Du kan få impide leather av dem som är nästan likadant som leather. Men jag är inte 100% säker över det. Vill jag sätta den där? Nej. Kan du sluta sätta ner saker som jag inte vill att du ska sätta ner? Oj, herregud. Jag ska kunna plocka upp lite mera. Jag kan inte plocka upp det där för att jag bara stil. Men det där är en bra för att kunna lägga på råarmor och saker och ting. Vi går ut. Vi tar bort dem här till lite stund. Finns det något bats eller något som kan kasta mig i lava eller döda mig? För det skulle jag inte vilja. Vi kommer därifrån. Då blockar vi dig. Den! Du är en så
Men vänta, du är bara en vanlig zombie tror jag. Eller är du? Vad är du? Okej, okay, nej, du är inte en zombie. Du är en... Varför säger de EU till ordet zombie? Det vore vara pig zombie. Modmaker fixar saken. Oh my god! Jag glömde att basetterna finns på det här stället. Run! Teleportera till exiten. In i exiten. Jag kommer att dö av hunger. Ät någonting. Jag kommer att dö av hunger. Snabbt. Koka mat mig. Stäng dörren. Jag har inget träd. Visst har jag. Där, gå in. Sätt den. Gå där. Ta den. Ja, bra. Super. Refresha dem där. Sätt in dem här dit. Jag har inte tid. Ge mig den, tack. Distiller it in redstone. Raw pork chop. Okej, jag tror att du håller på att vara färdig så du kan koka upp det där till mig. 27 stycken, jag tror att jag inte har rätt att laga allting. Nej, jag har inte råd till allting. Eller visst har jag. Ja, perfekt. 27 stycken för att kunna få det där en armor, iron armor. Eller vad för armor som helst. Solidified experience, XP. Du får dem tillbaka, sådär ja. Ge till mig lite liv. Kan jag sova? Nej, det är natt tydligen. Nej, det är det inte. Jag vet inte vad jag ska göra. Ska vi gå ner till minen igen? Lätta upp saker där. Jag vet inte. Jag ska gå och leta efter en village. Jag har inte sett någonting i villagers hit. Eller, men det finns ett spanlokering där. Det håller på att bli natt. Perfekt, då kan vi gå och sova. Jag tror att ni håller på... Ja, ni är farliga. Så man ska inte slå dem. Jag behöver en smoker. Smoker? En sån här? Inte så dåligt lagat, men jag behöver bara tin. Osmium, tin. Tin från Thermal Foundation, det är ok. Men det är det där att... Ja. Vi skulle kunna gå och laga lite mera chia, okej, inte. Ni sover först. Set. Thank you. Ah, hitta. Botania. Vi skulle kunna börja det till nästa episod. Det tycker jag jättemycket om. Poppin behöver jag inte. Det är ett stort träd, det kan vi glömma. En dryad. Vad är du? Du är från Pöms havsgras, så jag kan plocka upp dig också. Så du är inte så som sticker och låter. Oh, här finns berryn. Oh. Jag skulle vilja plocka upp dig. Och den här trädet också för att... Här är det här trädet. Ge till mig ett äppel. Aha. Jag kan inte... Vänta. Apple. Oak tree. Unknown genome. Apple sapling. Ah, det är tre äpplen.
Oj nej! Ge till mig mitt glowstone. Jag behöver äpplen. Jo, där är ett äppel. Där är ett till äppel, men jag behöver inte. Jag behöver äpplen. Det kan jag ta. Så, 3 stycken plus en sapling. Och nu har jag ingen sapling på mig för att jag kastar bort den. Nej, där är den. Äppelträd, perfekt. Det kan vi kasta bort. Vi planterar äppelträden ganska nära oss. Äppelträd, du får växa där. Har vi ben? Nej. Oj nej, du ska bort. Jag lagar till dig ett nytt. 8 kistor. Det är helt okej. Där. Sätter er dit. Botania har ett eget ställe. Inte vad det. Vad är det här? Ja, just det, för att Pams harvestkraft har inte bedekraftssakerna isolerat, så de visar en grön där pink box runt sig. Canola behöver vi inte. Vad är vårt första det där som vi skulle kunna göra? Jag tror att det är actual editions. För att det finns farmare och det finns fireboxbox och det finns sheephuffs och det finns dittan och dattan hit. Vertical digger. Aha. Det är någon sån här sak här. Jag vet att det finns en kolgenerator, cobblestone, en iron casing. Ja just det, ja. Har jag en black quartz? Nej, men jag vet vart det finns. Jag måste komma ihåg att vänster så är minen. Hit. Åh nej, jag har inga torches. Så helt underligt att börja gå dit om man inte har torches med sig. Facklor. Där är ni. Tackar. Nu går vi. Okej, let's see. Så, det fanns black quartz hit. Någonstans tycker jag. Just det, där finns det. Upp. Goddagens, jag skulle behöva lite mer av dig. Det är det där när black quartz är så svårt att hitta sen. Eller svårt och svårt, men där finns det lite. Jag skulle kunna gräva ner här, säg dit. Goddagens. Ge till mig ditt black quartz. Vad är det här? Det här mekanismen. Där finns också black quartz. Vi går över då. Försiktigt. Ta bort klein. Hoppa där och hugg ner. Man borde inte få riktigt hugga ner sådär för att det där finns också black quartz. Ja. Det är inte. Ouch. Får det tillbaka nog det där. Järn. Vart var det? Ah, där är det. Så vi skulle kunna gå upp den här vattenfallet och hugga in oss här. Vart var det? Där är du. Yellowrite. Inte så bra att ha, men inte ännu i alla fall. Jag kan inte se något där i alla fall. Vad är du? Du är väl silver. Finns dit någonting uppåt?
ser så här långt. Okej, okay, no, men. Nu vet vi det. Är det natt? Nej, det är inte natt tydligen. Jo, det har något fönster på det här stället. Men då går vi under glas. Här är det direkt med sand för att kunna laga. Tack. Behöver inte mer än så. Fyra stycken, en kol. Jag vet, det är jätteonödigt att sätta en kol. Tiny Terra Quest. Vet inte vad det är för mod. Timestamp, mine inventory. Jag behöver inte sådär. Så. Behöver inte sådana saker. Okej, okay, men jag tror att jag börjar avsluta den här episoden här. Vad gjorde jag? Tack att ni har kollat och vi syns till nästa episod. Hej då!